Yes. Så. Och bara stå och sen ska du göra absolut ingenting. Martin! Okay. Tror du fixa det? Perfekt. Och om du klarar det så ska du få den här presenten av mig som jag har här i min lilla påse. Kan du gissa vad det kan vara? Du kan gissa det. Vad jag tror att det är. Godis! Det är en bra gissning. Det är en ballong. Är det? Ja. Nu är det trolleri och då ska man få en ballong. Har du, har du någon favoritfärg? Grön? Okej. Okay. Vi tar en rosa ballong. Är det okej? Okay? Ja. Bra. Nu ska vi se här. Martin! Nu ska vi se här, Martin. De här ballongerna är ju så otroligt roliga. För om man blåser upp dem så här så blir de jättelånga. Det här är askul. Yes! Okej, okay. Du håller i den. Martin? Martin har trollat! Va? Bra! Snyggt! Nu är det ju jag som ska göra det. Men det är lugnt. Vi har en till. Har du någon annan favoritfärg? Svart. Då ska vi se. Vi tar en rosa ballong. Är det okej? Okay? Det blir bra. De är ju så jäkla roliga de här ballongerna. De blir ju långa när man blåser upp dem. Det här. Yes, så. Okej, okay, Martin, nu är det så här. Du ska få välja ett djur, vilket som helst i hela världen. Vilket djur väljer du då? Älg. Mycket bra val, Martin. Om du får välja ett djur, vilket som helst i hela världen, förutom älg, vilket djur väljer du då? Orm. Ja, det är ju enkelt. Om du får välja ett djur, vilket som helst i hela världen, som tycker om hundmat, vilket djur väljer du då? Som säger vov. Katt. Ja, som inte... Hund! Han valde hund av alla djur i hela världen! Så väljer han hund! Det är helt otroligt. Det är klart att han ska få en hund. Vi gör så här, om du håller i de två där. Oh my god. Nej. Ja! Nu är det lite kris, Martin, här. Men det är lugnt. Du ska få din hund. Grejen är att jag har bara en ballong kvar. Har du någon tredje favoritfärg? Rosa! Rosa! Ja! Vilken tur! Men nu är det sista ballongen. Du ska få din hund. De är så otroligt roliga, de här ballongerna. De blir ju långa. Nej, man... Fast vi gör en liten den här gången bara. Så. Där. Okej, det blir perfekt. Okej, du ska få en hund. Precis den hund, djuret som du önskar dig av alla. Du kunde ju valt precis vilket djur som helst. Det känns som att den pyser lite grann där. Vi tar en. Jag har en till här. Den var ju faktiskt. Du ska ha en som är hel där. Så. Nu, det här blir kul. De här är ju så roliga, de här ballongerna. Där har vi den. Okej. Jag kan säga direkt, det kommer inte bli en Rottweiler eller något sånt. Men det kommer bli en jättefin hund. Som du får ta hand om här. Ska vi se. Så. Mm. Gud vad fin. Nu låter det som att det gnyr lite grann här, men den är jätteglad. Vill du ha en pojke eller flicka? Pojke! En pojke, bra. Jag kan inte, jag vet inte ens. En pojke, nej det blir... Här har vi en hund! Av alla djur i hela världen! Martin! Gud vad kul vi har! Det kan också lära sig lite trick, ska vi se. Sitt! Ja. Ligg! Ja, då lägger den sig. Va? Det här är ännu bättre, kolla här, utan att jag rör den. Stanna! Den lägger sig. Ja. Helt otroligt. Det här är också bra. Spela död. Då spelar den död. Nej. Nu blev det fel här, Martin. Ja, nej men det var skitkul att du kom. Du får de här då. Nej, vänta. Du kan få en påse. Ja,
Vet du vad, jag är extra snäll idag. Du får både slamsarna och påsen. Kan du berätta att det var en hund? Jag blåser upp påsen åt dig. Ska vi se, nu ska vi fixa det här. Du tror det eller ej, då har hunden kommit tillbaka! Ett mirakel på Dreamhack. Varsågod Martin, tack så jättemycket för er. Stora applåd för Martin! Hej Martin! Vilken kung!